Hello. Jag är ute och går med hundarna på deras sista kvällspromenad. Det är inte så kallt ute faktiskt. Det är väldigt skönt. 2 grader så Gizmo och Lilo behöver inte ha på sig sina tröjor och tassar och dylikt. Det är fredag och jag har suttit i soffan och inte gjort någonting. Jo, suttit vid min iPad och tittat på massa YouTube-klipp. Såna här video YouTube-gurus, beauty-gurus. Det har jag gjort. Och bara segat, för det var... That was the thought of the day, to not do anything at all. And that's exactly what I've been doing. Jag tänkte försöka mig på att videoblogga lite mer. I alla fall sån här vardagsbloggning. So let's see how that works. Det är typ ingen ute. Det är... It is dött ute. It is me and the dogs. Me and the puppies. Gizmo går alltid längst fram. Och Lilo går alltid längst bak. Cause that's the way she rolls, baby. The way she rolls. Jag vet inte vad vi ska göra nu. Jag tänkte vara som en bad eller en dusch och relax a little bit. Because I deserve relaxation. Jäklar, det är verkligen dött ute. Fast det är det alltid tyvärr hos oss. Vi har inte alls mycket folk när vi är ute och går på kvällarna. With the bobbies. Lilo, kommer du? Ja, kom nu. Sega råttan. Hon är verkligen en sega råtta. Gå alltid längst bak. Seg och bara... Följer Gizmo fotspår. Sniffar där han sniffar. Och så vidare. Typ tjejer. Jag kom på en grej. Har ni någonsin tänkt på... När jag går ut i mörkret... spelar ingen roll... Vart jag är, vilken tid det är på dygnet. Men när jag går ut i mörkret. Så jag känner mig så jävla osäker. Jag vänder mig. Nästan var. 10-20 steg. Och bara säkra liksom att. Om att det är ingen bakom mig. Och en annan vana som jag har. Är att om jag har nycklar på mig. Vilket jag oftast har. Så håller jag nycklarna i handen. I fickan. Det fick jag faktiskt höra. För jättelänge sedan av någon. Jag minns inte vem då jag fick höra det. Men i alla fall, jag fick höra det av någon. Att om man vill ha någon form av säkerhet för sig själv. När man är ute och går så sent, ensam. Så ska man hålla händerna i fickan om man har nycklar. Och hålla en av nycklarna mellan pekfingret och långfingret. Och liksom hålla ihop dem på ett sätt. Så ifall att någon skulle attackera dig på något... sett framifrån, bakifrån, whatever, så har du någon form av skydd. Ibland blir jag rädd när jag själv tänker på det. Bara, men shit, skulle jag verkligen använda det om det hände mig? Skulle jag verkligen göra det? Jag vet inte. Förmodligen skulle någon form av försvarsmekanism hoppa i. Ja. Kolla, där ser man det. Ingenting bakom. Jag klarar att blickas ut den här lampan. Vi ska träffa upp sambon som har varit och spelat hockey. Och jag har varit hemma ensam, som du redan vet. That's it. Darkness falls upon you. Nu är vi på väg. Tillbaka hem. Här ser jag vårt fina lilla träd. Och husse står redan och väntar vid porten. Fast det vet inte hundarna ännu. Får se hur de reagerar. När de ser husse. Gizmo har redan sett honom. Han är helt fantastisk jävla syn också. Hans öron är helt uppspärrade. Där står husse. Är det pappa? Är det pappa?
Ja! It takes time to look as good as I do. I'm just joking. Jag håller på att skrubba my face with Angels on Bare Skin by Lush, of course. Very lovely. Den är så här lite småkornig. Så fin ut. Oj, vad ohärlig den såg ut där. Focus, focus. Yummy. Yeah, get that. Nice and clean. And now we rinse. Så har jag på mig min fina, fina turban. Även om jag inte kör bara med torn längre så använder jag... Det är ingen t-shirt utan det här är en påslakan som vi inte använder. Så den snurrar jag ihop efter jag duschat. Mycket fiffigt. Yay! Nej. Men, åh gud vad gul och röd och ful jag har varit i den här ljuset. Nej. Oh, så får ni se allt stök där bak. Men, det var allt för idag. Vi ska titta på tv, på film möjligtvis. Och ta det lugnt. Så, jag ska försöka göra fler såna här vlogs. Och se hur det går. Så får ni följa mig lite under dagarna. If you're interested, that is 1990.